För att lära oss att skugga med färgpenna så behöver vi färgpennor i olika nyanser. Testa först pennorna genom att trycka hårt och sedan släppa på taget. Då kommer du se hur du kan få olika nyanser av skuggor. Börja med att skissa den form du vill måla. Ta sedan en ljus färg och jobba runt konturerna. Tryck då först ganska hårt runt kanterna för att senare släppa upp hela tiden pennan. Tänk var ljuset kommer ifrån. Fortsätt med en mörkare nyans och på detta sätt så kan du då skapa den här självskuggan på din form. Jobba hela tiden med olika vinklar på pennan. Gå senare över till en mörkare nyans och fortsätt på detta sätt att skapa den här självskuggan. Blanda in gärna in andra färger för att få ett mer djup i bilden. Det vita kan man täcka över med en väldigt, väldigt ljus färg som gul eller grå. Börja sedan gå in på detaljer med mörkare färger och markera konturerna lite extra. Sedan så får vi inte glömma slagskuggan. Den kan man jobba med i en helt annan nyans för att senare avsluta med att markera konturerna.